Hej och välkomna till en ny video. Ja. Och där står Noel. Här står jag. Och vi ska köra crossbow challenge. Oh, ni kanske inte ser mig. Vi ska köra crossbow challenge. Vi ska pricka ribban antagligen. Och ifall ni ser att jag är sämst, det är för att jag får köra med fel fot nu. För att jag har skadat mitt knä, så jag kan inte göra ett skit med det typ. Så att det här blir inte ont, och det är vänster och den kör jag med. Så Ted har lite fördel här. Men jag tycker vi börjar, jag tycker jag får börja. Vi kör först inte tre, för vi har inte så mycket tid på oss. Vi kör från... Här kör vi. Sen tofflor också. Vi ändrade regler, vi kör till två istället för vi har inte tid, mycket tid på oss. Så, om jag sätter mig på den här. Det är sjukt, det är som en jävla person som aldrig har kört fotboll ens. Så sjukt det. Nu är det min tur, nu ska jag slåss, jag ser på den. Gör det du då. Oh, den här då. Den tog en hel väg genom blommorna. Jag var inte sett den. Grattis Ted. Det var för den här videon. När vi satt och redigerade nyss. Då såg vi att vi sa aldrig hejdå. Så att jag kan säga hejdå här. Ska lajka. Hejdå. Hejdå.